Hejsan på er allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Förlåt att jag är lite låg i den här videon, jag är typ trött och sånt där. Jag sitter och äter lite godis samtidigt. Förlåt för att ljuset är mörkt ibland och sen asljust ibland, men det är för att jag har bara tvns ljus och typ såhär min dator och ja, men lite så. För att jag orkar inte sitta vid någon lampa och typ vara så professionell som jag aldrig är. Men jag vill verkligen bara typ var mig själv. Lite så här cozy typ. Jag sitter i mjukiskläder och sådär. För att jag tänkte göra en liten life update på vad som hänt nu på senaste. Och vad som kommer hända och lite sådär. Och sen vill jag även prata. Alltså det är typ jättekort. Och sen så vill jag, för att jag vill bara att ni ska veta. Men sen vill jag även prata lite om ganska allvarliga saker som jag tycker att man ska prata om. Och jag hoppas att ni som kanske inte prenumererar på mig kanske finner en anledning att prenumerera på mig. För det här är vad jag kommer försöka jobba på min kanal. Och jag vill typ att vi ska hjälpas åt tillsammans med det här. Så att ja, i alla fall. I torsdags så hände någonting som förändrade typ allting i våran familj. Och det var att min hund gick bort. Hon heter Tilda. Hette Tilda. Och hon blev 10,5. Skulle fylla 11 i augusti. Och vad som hände var att hon orkade inte. Och hon behövde typ opereras för att kunna så här, ja men kunna gå ordentligt. Och vi kände typ så att det är så onödigt att operera en 10 och om en typ en 11-årig hund. För att sen kunna ha henne i 3 månader till. Och då är det för vårt bästa. Det skulle vara för vårt bästa i sådana fall. Men för hennes bästa var det att bara få så gott. Så att vi valde att hon helt enkelt inte behöver lida mer. För att hon har säkert lidit och haft ont. För att Tilda är en hund som är så tålig. Hon har... Alltså hon visar aldrig att hon har ont. Även fast hon piper lite ibland. Och när hon väl piper, då har hon ont på riktigt. Och det är liksom så här. I slutet så pep hon ganska mycket. Och då kände vi så här bara, vad fan. Vi måste göra någonting. Så att mamma åkte till veterinären. Och sen så bara var vi tvungna att göra det här tuffa beslutet. Det var jag, min storebror och mamma som var med. För mina systrar bor ju inte hemma och min pappa var och jobbade. Så att vi ringde till min storebror och han fick komma från Örebro och vara med. I alla fall, det är därför som jag kommer typ ha lite snålt med uppdatering på ett tag nu. För att det är typ lite jobbigt att sitta och prata om det. Och så liksom, ja, men jag kommer försöka filma så mycket som möjligt i veckan och liksom helgen. Och ja, förhoppningsvis så kommer det uppdatering. Sen så har jag planerat lite, jag ska typ färga och klippa håret till lite roligare nyheter då. Jag ska klippa mitt hår, kanske typ hit. Jag måste klippa av det slitna och sen ska jag färga det typ askblont, vitt, blått. Alltså det kommer typ bli lite, det kommer bli typ rått, grått. Alltså typ så här, ja men lite väldigt kallt. Men ändå lite blått. I typ, hade vi tänkt. Så det är väl typ det jag hade planerat. Och sen ska jag även göra naglar nästa måndag, så om en vecka. Så att alltså det ska hända så roliga grejer som jag bara typ älskar att hålla på med på, nu på senaste då. Eller på, ja, framåt. Så att ja, jag ska försöka vlogga lite mer. För att jag vet att ni gillar mina vloggar, tror jag väl. Jag ska snart försöka filma lite, kanske busringningar eller lite så här alphabet prank eller lyric pranks. Jag vet ju inte, det är så svårt att liksom planera såna videos, men jag ska försöka med lite sånt så att my friends you will be prepared because I'm gonna prank you. Nej, jag skojar, men ja. I alla fall, jag vill nu sista biten av videon prata om en sak som jag tycker är jätteviktigt och det är att vara tacksam. För att när Tilda gick bort så började jag tänka på hur jäkla mycket hon har gett mig i livet. Alltså så mycket lycka. Och då kanske ni tänker, åh, hon har gett dig lycka. Alltså det är ju mycket så. Men man kanske inte riktigt fattar, vilket jag typ inte heller gör.
Men man kanske typ inte fattar att lycka är bland det bästa man kan få i livet. Alltså att vara lycklig. Och det Tilda har gjort för mig är ju att liksom vara en del av vår familj har gjort mig så jäkla lycklig. Bara för att hon sprider så mycket energi och liksom ett djur gör det. I alla fall ett så här typ, alltså kanske en typ vandrande pinne kanske inte riktigt ger samma sak som en hund. Men ni som har vandrande pinnar, det kanske är att liksom ert lyckopiller i livet. Ni fattar vad jag menar, man kan ha liksom vad som helst som lyckopiller. Som jag säger, Tilda var mitt lyckopiller och hon kommer alltid vara mitt lyckopiller. Men i alla fall, ni är mina lyckopiller. I alla fall. Vad jag tycker att man ska tänka på är att man ska vara tacksam för det man har och vad livet har att ge. För att jag har typ lärt mig på senaste liksom att vara tacksam. För att jag har alltid varit en sån här person som typ är tacksam, men jag vill alltid ha mer för jag tycker det är så kul att typ få nya grejer och så. Men sen så började jag tänka på, det var jag senast jag tänkte på det här med att vara lycklig var när jag stod i duschen och bara, fan vad jag slösar vatten som en som ett barn i Afrika skulle kunna dricka för att få i sig vatten för att överleva. Tänk vad mycket jag bara står i en halvtimme och duschar for no reason. När jag har varit klar 20 minuter. Det tog 10 minuter för mig att göra ordning allting. Sen kunde jag de här 20 minuterna gått ut i duschen och sparat på det här vattnet. Det är hur mycket liter som helst. Alltså, det kanske typ låter töntigt för er och sådär. Men för er som tänker som jag, ni fattar ju vad jag menar. Att man måste typ vara tacksam och ta vara på det man har som är bra. Att man har tak över huvudet, att man har vänner, familj, att man har mat på bordet. Och sen vet jag att de som inte har det, eller de som inte har pengar, de som inte har den här lyckan som vi finner i materia, alltså liksom, jag finner ju lycka i min telefon till exempel. Alltså typ såna grejer. Vissa har ju inte det. Just liksom saker och ting. Att vara typ att typ fästa sig vid och vara lycklig över. Vissa har bara liksom, ja men typ deras mamma kanske. Man kanske är ensam med sin mamma. Och det kanske är lycka för en. Så man måste liksom vara tacksam över det man har. Och inte hela tiden hålla på att vara typ otacksam. Man kanske typ, ni kanske typ inte riktigt fattar vad jag menar, för vissa kanske tänker typ så här, men jag är tacksam bara att jag kanske inte visar och sådär, men så är jag med. Men sen så liksom inser man typ att det är viktigt att visa att man är tacksam till sina föräldrar och liksom vi tonåringar speciellt är ju mycket så här, men gud skäms för mamma och pappa, men jag gör verkligen inte det. Jag skäms inte för mina föräldrar och jag tycker ingen ska skämmas över sina föräldrar, för att dina föräldrar skapade dig. Okej, det är en annan sak om man har problem med sina föräldrar, för jag vet att vissa har ju problem med sina föräldrar och det är mycket bråk och drama hit och dit sådär. Men jag tycker att det är viktigt att visa kärlek till även dem som kanske inte har någon nära och kär just så. Alltså, jag vet att jag är jätterörig och pratar om allt möjligt, men vad jag vill komma fram till är att man ska vara tacksam och man ska vara glad för det man har i livet, för alla har det inte lika bra. Och att man måste liksom, ja men det är jätteviktigt tycker jag. En annan grej som har lite med det här att göra är att det finns människor som kanske inte har tillräckligt med ekonomi eller som inte har det tillräckligt bra liksom så, som kanske klär sig annorlunda eller inte har så mycket kläder alls, de, ja men ni förstår, som vi människor, eller inte just kanske vi, men det finns folk som mobbar folk på grund av hur de klär sig och hur de ser ut, och det tycker jag är helt fel. Jag tycker att man får se ut exakt som man vill, man får vara exakt som man vill. Bara man inte kränker eller tycker illa om någon annan högt. Fattar ni? Man kan i sitt huvud säga, gud jag gillar inte den där personen. Men man får, alltså man ska inte, man ska aldrig vara taskig och visa det. Bara gud jag hatar det, eller gud vad ful det, eller vad tråkig det är. Eller
gud vad dålig du var på det här provet. Alltså, man ska aldrig kränka någon för hur den är, hur den beter sig. Alltså, funktionshinder, hur den ser ut, hur den klär sig, vad den tycker om för musik eller vilket ämne den gillar i skolan. Man ska aldrig kränka någon annan människa. Och man måste tänka, tänk om det var jag som blev utsatt för det här. För att det är så himla tråkigt för mig att få höra varenda dag från er att jag blir mobbad och jag vet inte vad jag ska göra. Jag blir retad, jag vet inte vad jag ska göra. Jag vågar inte säga till mina föräldrar bryr sig inte, min lärare är taskig mot mig, min hit och dit. Alltså det är så mycket jag får höra från er. Och jag tycker det är så hemskt och jag tycker det är så jobbigt och jag försöker att hjälpa så många som möjligt. Och är det någonting ni vill prata privat om så skriv till mig på Instagram. Min Instagram står här och i beskrivningen. Skriv till mig på Instagram, på DM. Så ska jag försöka svara så många som möjligt. Alltså jag försöker svara så många som möjligt om dagen. Liksom att jag vill verkligen att ni typ ska... Jag menar... Jag vill verkligen att ni ska känna att ni kan lita på mig. Att ni kan prata med mig. För jag vill finnas för alla. För att... Du är precis lika mycket värd som vem som helst på den här jorden. Du är lika mycket värd som mig, som dina vänner, som någon annan. Som liksom... Ja. Jag vet att jag är jätterörig, men det här kommer jag fortsätta prata om på min YouTube. För att jag tycker det är så viktigt. Att man ska vara tacksam för det man har och att man aldrig ska kränka eller mobba någon annan för vad den har eller inte har. Förstår ni mitt tänk? Jag hoppas verkligen att ni tycker samma sak för att det här är så viktigt. Och jag spelade in den här videon förut och den blev en halvtimme för att jag inte visste vad jag skulle prata om. Nu är den här videon väldigt mycket kortare än den där halvtimmes videon som jag satt och spelade in. Men jag kunde verkligen inte komma fram till vad det var jag ville för att jag känner typ så här att det är så svårt att prata om det för det är ett sånt brett ämne och det är så stort och man kan säga så mycket saker och så mycket exempel. Men jag vill verkligen bara att ni ska tänka er för och att ni alltid ska vara tacksamma och ja, om ni känner att ni kanske typ inte visar så mycket tacksamhet eller ni kanske känner att jag är bara för mig själv och mina vänner, visa typ omtanke och sånt där. Ni kan börja med i skolan att bara ge komplimanger till någon som du kanske inte brukar ge komplimanger till. Bara, gud vilken fin tröja du har på dig idag. Eller, vad fin du var i håret. Eller, vad tusan som helst. Bara ge varandra komplimanger och... Ja. Vi kan ju starta i kommentarerna. Eller, vad tycker ni? Bara ge varandra komplimanger, typ. För jag tycker verkligen att det är så viktigt. Det är därför jag sitter här helt osminkad och jätte... Bara mysiga kläder och så här. Don't give a shit vad någon säger. För att man ska aldrig typ ta illa upp. Och man, alltså jag vet att det är jättesvårt. Jag har också svårt med när folk säger taskiga saker till mig typ. Om typ min YouTube, gud vad töntig det är som håller på med YouTube. Då säger jag bara, fuck off and die. För att man ska alltid följa sina drömmar och man ska alltid vara tacksam. Och ja, jag vet att jag tjatar och vara tacksam. Jag tycker verkligen det är viktigt. I alla fall, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och jag hoppas ni förstår att det kanske blir lite snålt med uppdatering. För att jag har det lite, som sagt, tufft vissa dagar. Den här dagen har just inte varit så tufft. Det är därför jag kan sitta här och spela in utan att gråta floder. Men vissa dagar, imorgon kanske jag är jätteledsen hela dagen. Jag kanske inte ens vill gå till skolan. För att det är så tufft. Alltså det tar på psyket när någon i ens familj, som nu är då min hund, lämnar. Jag kommer aldrig kunna liksom gå in till henne och bara hej till dig och krama om henne. Vilket jag älskar att göra. Men jag kommer aldrig kunna göra det igen. Och det är så här, det är det som gör mest ont. Att jag aldrig kommer få se henne igen. Förutom när vi ses i himlen, såklart. Men jag hoppas att ni har en fruktansvärt bra dag, natt, eftermiddag, förmiddag, whatever. Jag älskar er allihopa jättemycket och ta vara på era nära och kära och var tacksamma för det ni har. Och kränk eller mobba aldrig någon för det den har eller inte har, okej? Okay? You go. I love you so much.
Hej då!